en stentuff personkampanj, även om den är dikterad av politiska motiv. Den legitimerar så att säga nästa steg i en hatkampanj också. Så att även om inget av de politiska partiernas företrädare ska göras ansvariga för pilkastningstavlor och liknande, så finns det ett samband där. Det ena legitimerar det andra. Jag har faktiskt sett honom både upprörd och ledsen och sett tårar på hans kinder när han har beskrivit vad folk ljög om honom.